15, eller med det två si 16. En stad ökade invånarantalet med 5% varje år. Hur många år krävdes det för att invånarantalet skulle öka från 50 000 till 80 000? Mm. Och det är procentuellt ökning, och då pratar vi hela tiden om exponentiell funktion. Så jag har skrivit där nu, y är lika med c multiplicerat med a upphöjt till x. Vad är c? Det är ursprungliga antalet. Så skriver jag här nu, är lika med från 50. Så skriver jag 50 000 där nu. Multiplicerar med a. 5% den ökar, så förändringsfaktor måste vara 1,05. Vi pratar om hur många år, så skriver vi x där. Och då, nytt värde är 80 000. Så, när vi är klart med den, och det är bara att lösa, vi dividerar det här med 50 000. Det behöver vi inte 50 000 där. Även andra leden. Så har vi. Den här försvinner, hela den där försvinner, eller inte försvinner, det blir ett om man säger så. Så har vi 8 femtedelar, en lika med 1,05 upphöjt till x. När man har x där uppe så behöver vi log, så har vi log 8 femtedelar. Jag skriver det i parentes så att ni blir inte förvirrad. Och då log 1,05 upphöjt till x. Den måste gå ner. Börjar skriva här uppe. Så har jag log 8 femtedelar. Är lika med x. Multiplicerar med log 1,05. Då behöver jag inte log 1,05 där, så dividerar jag också det. 1,05. Även här dividerar jag också, därför är den en ekvation. Så det här blir 1, hela den där, så har jag x är lika med log 8 femtedelar. Dividerar med log 1,05. Det där är exakta siffror som vi har. Vill ni veta ungefär, så tar jag min miniräknare. Så skriver jag lite här kanske. Ja, det spelar ingen roll egentligen. Okej. Så har jag där uppe. Log av 8 femtedelar dividerat med log av 1,05. Lite överdrivet med parentes, men det är bättre för, det känns bättre för mig. Nej, 9,63 år. Ungefär, kan vi säga. Ungefär 9,63 år. Om man vill ha år, frågar de år, så skulle man kunna svara 10 år. Därför är det närmare 10 år än 9 år. Har man inte lärt sig logaritmen, så kan man lösa den med min räknare. Hur löser man den? Genom att sätta in den i grafen. Jag ska göra den, visa den. Graf först. Då har vi vår funktion. Jag måste skriva vår funktion först, förlåt. Här skriver jag för vår funktion. Y är lika med 50 000 multiplicerar med a som är 1,05 upphöjt till x. Det är vår exponentiell funktion. Och det är den som vi ska skriva i vår graf. Som ni kommer att se den nu. 50 000 multiplicerar med
1,05, det 5%, opphøyd til x. Sen draw. Det ser ni inte den, så zoom. Där auto. Där är den. Vi ska bara göra det närmare. Sen lite högre. En till. Så, här är den. Var nu. Vill ni veta vilket år det blir 80, så tar ni G-sol F5, sen F6. Och sen ni skulle räkna X, så X-kall, så skriver ni 80,000 där. I värde. Där uppe är det, ser den, det blinkar där som ni ser. Och om man tittar på X-värde, det är 9,63 också. Så om ni har inte lärt er, det finns risk att det, när ni ska göra prov innan, ja, när ni kommer tillbaka till, ja, från jullovet då, så har ni inte lärt er logaritmen. Men det finns grafisk bara, inte algebraisk då. Men om man har lärt sig logaritmen, då är det inga problem alls. Det kan bara använda logaritmen.